Nu börjar det, Jakob. Jajamän. Och vad jag kan komma ihåg så har du aldrig fiskat förut. Nej. Vi ska få riktigt stora gäddor har jag sagt. Ja. Så ingen press. Ja, precis. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Vilken stor ballong! Det är en 10 då. Det är 120 centimeter. Tja! Välkomna till ett nytt avsnitt av I båten med Jiggar.nu. Eller i bilen med Jiggar.nu just nu. Men jag har äntligen kommit fram. Och jag har sett fram emot den här dagen under en längre tid. Jag ska äntligen få fiska med en utav, jag skulle säga Sveriges mest meriterade gäddfiskare. Vi har mötts i Fly vs Jerk, vi har tävlat och kivats mot varandra. Men idag ska vi stå i samma båt och ha riktigt kul. Och förhoppningsvis dra några riktigt fina gäddor. Så häng med så ska ni få träffa Christian Keskitalo från Team Daiwa. Nu har vi kommit fram och ankrat här, så nu börjar det, Jakob. Jajamän. Och vad jag kan komma ihåg så har du aldrig fiskat förut. Nej, jag har dragit en introduktion. Det blir en premiär med Jakob. Vad kul! Jag har sagt en av Sveriges mest meriterade gäddfiskare. Vi ska få riktigt stora gäddor har jag sagt. Ja. Så ingen press. Ja, precis. Nej då. Det ska bli fruktansvärt kul. Vi har ju tävlat mot varandra men vi har ju aldrig fiskat ihop. Nej, precis. Det har vi inte. Det ska bli spännande att se om du kan kroka en gädda i den här båten också. Tveksamt. Det tror jag nog går bra. Vi ska prova massa ställen. Nu har vi ganska hård vind idag. Det har vi ju haft det här året. Det har varit ett bedrövligt år vindmässigt. Det har blåst och regnat. Så vi ska ligga bakom ett antal öar fram och tillbaka och fiska gräsbälten 2,5-3 meter. De som har följt mig känner igen det. Det är ju mycket gräsbältsfiske. Slutet på augusti är en jättefin tid för att fiska gräsbälten, så att det ska stå stora gäddor i de här bälterna vi ska prova idag. Bara frågan om de är sugna idag. Låt oss se. Du, vet du vad? Jag kom på en sak. Jag har en present till dig. Har du en present? Ja, visst. Vad snällt. Titta där. Det här är min vän. Den där känner ni igen. Ja, Black Pike, ja. Och sen Hulken. Det där är min absoluta favorit. Eller båda är mina favoritfärger. Det är ditt signaturbete, är det inte det? Jajamän. Ja. Sådär min vän. Vad kul. De går ju åt. Stort tack. Du vet. Nu kör vi! Oj. Här står Jakob och riggar här. Utfiska, jag har inte ens tagit ett kast. Du har inte ens börjat fiska, Jag har Jakob. inte ens tagit ett kast. Det var vad otrevligt av dig. Är den bra eller? Nej, men det är gädda. Snyggt. Okej, vi måste träna på det där. Det där måste vi. Det var ju osynk. Det där var ju Om sjukt. du ger mig tången som är bakom skärmen där. Finns det en, då finns det fler. Det var inte den största jag fått. Men det var den första idag. Den är alltid trevligt att få den första. Så ser de ut. Precis så här ska de se ut, fast lite större. Den var kort i en änden den här. Vi släpper tillbaka stackaren. Det var inte så mycket måndagsångest idag i alla fall. Nej, det var det inte. Säg så, jag i och för sig jublade inte när klockan ringde 03:45. Ja. Nu känns det värt. Ja, jag var uppe ganska tidigt jag också. Jag var nog uppe före 5 i alla fall. Det var jag alla gånger. Men det är jag nästan varje morgon. Gädda! Är det hemmaplan det här eller vad är det som händer? Vad säger du? Är det hemmaplans fördel? Jag vet inte, det där var tugg. Krokarna är vassa. Jag gillar att köra en krok så här bara. Just för att
Den här betet får ett väldigt fint gång med en krok så här. Plus att det är väldigt enkelt att kroka av. Och behöver inte ha mer än en krok. Men hur kom du till att börja fiska? Nej, jag kommer ju inte ihåg något annat än fiske. Förmodligen har jag pysslat med det sedan jag var väldigt liten. Ja. Min pappa är ju inbiten fiskare. Okej. Och jag föddes ju norr om Kiruna på finska sidan där. Med en jättefin älv alldeles utanför och sådär. Så alla somrar var det ju fiske i älv och vintertid var det pimpel och sådär. Ja. Så att, jag kommer ihåg att jag har traskat efter pappa så länge jag kan minnas. Liksom, så att, han är ju bara 20 år äldre än jag, så att när jag var sådär 18-19 då var ju han 38-39, så kan du tänka dig. Ja. Det var rätt så brutala strapatser ibland. Hur blev det gädda nu då? Ja, men gäddan har ju alltid funnits där. Vi hade ju den älven som vi hade sin sommarstuga i också och åkte upp varje år och sådär. Så den älven är ju samma älv där som rinner ner förbi Rovaniemi och Kemi. Okay. Det var det mycket längre norrut. Och du vet ju hur bra fiske det är i Kemi älv och det har du ju sett. Mm. Och det är lika bra där uppe. Okay. Fantastiskt gäddfiske. Så jag kunde ju från bryggan vid sommarstugan stå och dra 7-8 kilo så här liksom. Så det är som ung pojk. Med en abomatic och det var ju jätteroligt såklart. Och sen blev det paus där efter att jag började fiska lax på 90-talet. Mitten 90 fram till mitten 25 där, 10 år, där var det inte så mycket gädda. Sen har jag funnit gäddan igen sen 15 år tillbaka ungefär. Jag tycker faktiskt det är kanske den roligaste fisken att fiska just när det tanke på att den är så komplex. Den är ju verkligen komplex. Den har ju sina årstider och den har sina nycker. Och sen är det ju få saker som slår ett storgäddhugg liksom. Ja, men hugget det är väl det som det är adrenalin på slaget. Sen är det ju många gånger det är hugget man vill åt. Ja. Du vet ju inte hur stor den är när den hugger. Precis. Men det är ju alltid det här adrenalinet att se, oj, nu. Exakt. Ett av tricken här är ju att alla gräsbälten fiskar inte i alla vindar. Vissa områden fiskar bättre i vissa vindriktningar. Är du väldigt analytisk när du fiskar? Absolut. Som sagt var, man måste veta varför fisken hugger där. Sen är det roligt att det hugger, men riktigt kul blir det först när du liksom knäcker gåtan varför de stod där. Liksom. För hur det än är, apropå analytisk, de stora gäddorna tas nästan alltid, ingen regel utan undantag såklart, men nästan alltid i full kastlängd. Och efter att du har varit i ett gräsbälte en ganska lång stund. Det står nog betydligt fler gäddor här än vi får. Med tanke på att vi bommar dem hela tiden så absolut. Det finns fler än de vi får. Ja, Björn är lite av citatmästare faktiskt. En citatmaskin. Många sådana här, ja, finns de inte här så finns de någon annanstans. Ja, det är en klassiker. Fan. Det här tycker jag är bra. Det är ett grymt citat. Jag hade inte kunnat sagt det bättre själv. Nej, lite så. En sak som jag lärde mig av livescope-fiskandet i våras. Det var att när man var långt ut utanför lekvikarna. Då var det bara fisk på väg åt ett håll. Okay. In mot vikarna. Ingen fisk på väg ut. Coolt. Och sen när de här stora gäddorna kom. Aldrig ensamma. Nej. De var alltid två. Alltid två. Och det där har jag fick bekräftat då. När du är inne i en vik och så får du en 10-plussare liksom. Då har du den absolut största chansen att få en 10-plussare till. För det står en till alldeles intill. De simmar in i par. Cool. Ja, helt sjukt. Och det var väldigt tydligt när man körde livescope. För då såg man liksom att när de kom in de där stora fiskarna så var de aldrig ensamma. Det är rätt speciellt.
Här är det gräs nämligen från udden här och så bort till gröna pinnen och så ganska stor yta där i gattet där. Kan hålla riktigt stor gädda ibland. Vad säger du? Kan hålla riktigt stor gädda ibland. Let's see. Men du kom hit från Finland. Hur gammal var du då, Christian? Nej, jag började ju skolan då liksom, så jag var ju betydligt yngre än du var. Så att, Hur var det då för en liten grabb? Har du någon minne av det? Jo, men det har jag. Min mamma hade ju köpt en t-shirt åt mig inför skolstarten. Då var det bild på en svart katt så här på. Så grön t-shirt med svart katt på. Och så stod det svart katt på finska på. Svart på finska är musta och katt på finska är kissa. Du kan ju själv fatta. Vilken fin start jag fick första dagen på skolan liksom. Vart ju tokretad. Kom igen nu, måste kissa. Tack mamma. Måste kissa vart. Härligt. Ja, men det, då har du ju samma traumatiska upplevelse som jag, som uppenbarligen inte visste vad jag hette när jag ställde mig upp i aulan framför 150 pers. Nej, det var en speciell start på livet i Sverige. Här kommer de. Vilken tur för dem, Jakob. Det är för jäkla häftigt alltså. Det där kommer vara dagens snackis när de kommer hem sen. Vi såg Jakob och Keskitalo ute och fiska gädda, säger de. Det kommer bli dagens snackis sen när de kommer hem. Tror de är gäddfiskeintresserade, de som flyger sådana där plan? Inte alla gäddfiskeintresserade. Ja, kanske. Ja, men kanske kan förutsätta att alla är det. Jag tycker alla borde vara Ja. det. Åh jävlar vilket hugg! Jakob, för i helvete! Hade du ett hugg verkligen? Ja, skämtar du? Jävlar, jag hatar missa fisk. Otur kan man ju säga då. Lägger vi den på uturskonto också? Ja, det där måste ju landa på. Men det är för många bommar där nu liksom. Vi är ju uppe i alldeles för många bommar. Men fan, den var snabb och stenhård kan jag säga. Ja. Japp! Men en väldigt, väldigt klein. Den är liten. Är den lite? Den är liten. Den är precis en sån vi vill ha, fast liten. Här kommer den. Ihop! Stopp! Very professional, så gör man. Man bara tittar på dem och inser att det var inte riktigt den vi ville ha, sen låter man den gå liksom. Så är det, Jakob. Ja, snyggt. Jag är imponerad. Hur blev det till med ett samarbete med Daiwa? Hör? Ja, det är en spännande historia. Så här är det. Jag hörde ju talas om att Daiwa började öppna eget på flera ställen i Europa. Det måste ha varit 2013, 14 någonstans. Jag skrev faktiskt ett brev, ett mail då till Daiwa i England. Och förklarade att jag förstår att ni kommer att öppna i Sverige också. Och gör ni det så skulle jag gärna vilja ha ett snack med er. Ja. Och då kom det ett svar där, ja du kanske inte är på fel spår. Och så träffades vi i Göteborg faktiskt. 2015 på våren var det. Ja, på den vägen är det. Okay. Så att, Men säg så här, hur pass mycket är du involverad i hjälpa till att ta fram beten och dylikt? Är du där någonting med produktutveckling också eller? Jag har ju testat mycket beten som kom fram då liksom. Att testa det här betet, testa det här gummit. Absolut. Och likaså alldeles i början där 2015, 16, 17, 18 så kom det ju hela tiden nya rullar som de ville jag skulle prova. Och då gjorde jag ett test. Kanske fiskade 50 timmar med dem. Och så gjorde jag lite sån här videorapport om mina synpunkter då. Men sista åren har jag inte varit så involverad i liksom själva produktdelen då. Just det. Men i början var det. Absolut.
fiskar vi lite snabbt av det här så känner vi om det står någon gädda här. Var är vi överallt eller? Ja, i princip. Här går det bort. Ja, precis. Ja, det här är en bättre fisk. Det här också. Det är 2 dubbelhugg på 2 bra fiskar nu. Bra huvudskakan, kolla. Här är en 5+. Den här tar lina. Den här är bra. Den är också bra. Det är 2 riktiga gäddor. Och du, din är för jävla bra, Christian. Det är 2 stora gäddor. Vilket dubbelhugg, gubben! Dårhus. Från att inte kunna någonting till helt plötsligt ha 2 stora gäddor på samtidigt. Ja, vi kan prova att ta min nu när den kommer här. Så kan jag ta över hoven och sen tar jag din. Nej. Inte i hovkanten. Skåpa in den hela. Ta in den närmare. Så ja, bra. Din är ju skitstor. Det här kan vara en 10. Kom med. Ja. Oj! Vilket dubbelhugg! Det är en 10 du har. Det är 120 centimeter. Den är ju jättelång. Den där andra fisken där. Hans fisk är galet lång. Jag tog in på min favorit i sol och över gräs. Olive Roach. Just den här då i Sidekick Shad. Den är helt fantastisk på för gräset. Men vi har ju en till här som har fått en fantastisk fisk. Så att, vilket dubbelhugg! Ja, det här var galet. Det var galet. Den tog på den där du valde nyss. Ja, det är klart. Den tog på den där. Den där är ju cool alltså. 17,5 i en gäddfärg. Motorulven? Ja, motorulven. Jag har en sån här också faktiskt. Jag har fått några gäddor på den också. Ja, här ser ni gäddfiske när det är som är bäst. Det har varit bommade hugg och det har varit lite upp och ner och sen helt plötsligt. Det kan ju inte ha tagit mer än 3 sekunder huggen emellan. Nej, det var momentant nästan. Det var helt galet. Den är ju jättelång. Det var kanske inte 120 men 112. 113. En bra gädda. Ska vi släppa den? Ja, jag håller den. Släpper vi nummer 1. Står åt rätt håll. Vill du ha din, Christian? Eller? Nej, jag ska släppa den i hoven här kanske. Eller så släpper du båda, Jakob. Det är lite coolt. Jag gör så här att jag tar en stillbild då på dig också. Där kommer första. Oj, vad snyggt. Ja, det här sticker. Där kom den! Där kom de! Dubbelhugget! Jag är inte jättestolt över den här enhandshovningen. Men, men den fungerade. Den kom upp. Ja, fan. Det är huvudsaken. Gör en förflyttning till en lite grumligare vik efter kaptenens beslut. Man måste ju prova lite. Vi provade jättefint, klart område. Vi hade bara följen och sen gäddor som vi inte lyckas kroka. Så vi susade in i en vik. 2,5 meter lite grumligare vatten och här. Och tog det 3 kast. Ja, vi har precis börjat. Ja, så. det är galet. Så att, låt oss se vad vi kan göra mer. Det finns fler här inne. Ja, det finns fler än de vi har fått. Ja. Vi har ju inte fått de största gäddorna i vik. Nej, sannolikt inte. Det som är skillnaden i år mot flera år tidigare, liksom, mot förra året, det är att vi har mycket högre vattenstånd. Alltså. Ja. De har ju höjt sjön med ungefär 20 centimeter. Plus att det här årets regnande har ju också hjälpt till lite grann. Det fattar jag. Så att, så ställen som kanske normalt sett inte fisken går in i för att det blir för grunt liksom. De vill ju ha lite viss mängd vatten ovanför huvudet för skydd. Då går de in där i år liksom. Så att man kan nog träffa på fisk där man faktiskt inte har träffat på fisk tidigare. Så att, som lite kul är att tänka en sjö som det här. Ja. 4 decimeter vatten. Ja. Hur mycket vatten är det i skillnad? Ja, det är rätt många liter vatten. Ja, jag gillar ju matten. Vilken virvel! Behöver jag skynda mig eller? Vilken virvel!
Det här kan vara en bra fisk, hör du. Kanske ska lätta från min helt låsta broms till en lite mindre låst broms. Eller så är det inte det. Ja, men det är bra fisk. Jo, men den där är ju... Det är en meterfisk. Vill du ha hovar? Ja, nej, vi kan ta för hand. Vi hovar när det är liksom läge för riktigt stor fisk. Oj! Ja, den vill inte Nu riktigt vara ville med han än. inte riktigt bli med hovad längre. Ja, pigg. Det var en pigg liten rackare. Sitter snyggt krokad. Om du ger mig tången där, Jakob, så ska jag ta... Titta! Så kan man göra. Bra. Perfekt. Den var ju fin ändå. Ja, min tredje professional release. Man liksom får det mesta man vill ha fisken och så behöver man inte ens röra dem. Kan inte du ge en kurs i den där sen hur man... Nej, det är nog min kompis Anders Krus som kan ge det liksom. Han... Sorry Anders. Jag älskar det. Ja, man måste vara lite... Jag älskar det. Oj. Jävla het nu. Han satte igång haspelköret här nu liksom. Jag gick ner lite i tempo och så singlade jag lite med betet här. Så hugger de. Också en bra pike. Very funny. Det är roligt. Den här hade inte gått att patentera. Men vi kan ändå vara schyssta, så får man inte glömma att böja ut de här gälbågarna där. Så. Även en liten gädda är en gädda. Ja, hejdå. Ta mig stor. Men du, vad gädda det stod här. Ja, helskotta. Det var ju spännande. Och vi har ju bara nosat lite grann här liksom. Det är ju mycket yta. Men det kan ju också vara så att alla står där så att... Tror du det? Vet du vad det där innebär? Det innebär ju 2 gäddor på 2 kast. Det finns de som säger att ja, men ett ställe där man får sådana här små gäddor, det är bara att lämna, för då finns det ingen stor där. Det är helt fel. Ja, bevisligen. Det kommer finnas en stor gädda här också. Lazy Shad är ett fantastiskt bete. Det är ju så lättkastat liksom. Och kastar med allt möjligt. Även lätta grejer liksom. Och kastar långt. Gummi brukar ju inte kasta långt, men den har så fin profil så att den skär gott i luften liksom. Vad är det du jobbar med egentligen? Jag är ansvarig för försäljningen på ett tyskt bolag som tillverkar sensorer. Och har ansvar för Norge och Sverige. Vi är 100 man och omsätter en bit över 500 miljoner. Okej. Vad är det för sensorer? Alltså... Ja, men det är allt ifrån optiska skydd runt maskiner till exempel. Men om man tittar på vart du möter dem i vardagen, så möter du dem ganska ofta. Trängselskattbågarna till exempel. Där fångar vi in fordonen med våra sensorer så att kameran kan ta upp kort i rätt ögonblick. Tunnlarna i Stockholm, alla miljösensorer där som känner av partikelhalt i tunnlar är våra. När du hämtar paket på ICA så är det våra sensorer som har sett till att det har hamnat rätt hos rätt ICA liksom. När du lägger bagaget på bandet i Arlanda så är det våra sensorer som ser till att det hamnar på rätt plan. Och om man inte ska hålla på med fiske på heltid så är det där kanske det coolaste man kan pyssla med faktiskt. Det är så? Ja, det ligger ju verkligen i tiden också. I och med att allting ska upp i molnet. Liksom. Så det går sjukt fort nu. Jag har mycket att göra med fordon och batteritillverkning och elektrifiering. Och... Ja. Det är coolt. Tålamod brukar ju vara det som gäller. Vilket hugg! Det där har lite jobb alltså. Det där var... Okej. Och så gör vi. För det där såg fan bra ut, Christian. Ja, han såg bättre ut. Det såg ut att vara bra. Ja, frågan är hur bra den är, men bra huvudskakningar där. Ja, det är bra headshakes.
Nu ska vi se, kommer han här på den här sidan. Vilken sida vill du Här ha? kommer Höger här, eller? kommer här, kommer här. Den kommer till höger. Den här är faktiskt... Den går djupt. Ja, den går hela tiden den här botten. Ja, den vill Hugger i gräs här. Nej, det var en sån där. Den var bara pigg. Den var pigg. Ja, sorry. Nej, jag står hellre beredd med hoven. Ja, det är bättre det. Det har man lärt sig. Än att ångra sig sen. Den var stark för att vara liten. Ja, den såg bra ut där. Eller liten, det är ju ingen liten gädda. Nej, det är ingen Det liten är en gädda. bra gädda, men kanske 92. Ja. Snygg gädda. Lång. Hej då. Ja, roligt. Vi är på dem. Har du fått något? Jag vet inte. Där kommer han. Tjock. Kolla vilken tjock och fin. Han kunde varit lite längre i andra änden bara. Så. Back she goes. Och vad gör Christian när Christian inte jobbar eller fiskar då? Nej, jag umgås ju mycket med min fru och min hund. Vi gillar ju att vara ute mycket i skogen och naturen, så det blir mycket promenader. Och en del aktivitet med hund också som kräver ganska mycket. Jag har ju en sån här vit herdehund eller en vit schäfer typ. Okej. Så att den kräver ju sin motion. Såklart. Så det är sällan jag går under sådär 12-15 000 steg om dagen, utan det är nästan alltid över det liksom. Så att, och de helgerna jag inte fiskar, vilket är faktiskt fler helger än jag fiskar, så är det ju sommarstuga med hund och fru och med allt vad det innebär. Laga god mat, umgås. Jag gillar att bjuda hem folk, Alltså, det är kul. laga mat eller? Jag tycker det är kul, absolut. Sen tar jobbet ganska mycket tid, så är det lite tid på helgerna går åt ibland till jobbet också för att läsa in sig på vissa saker och sådär. Så. Just det. Kolla virveln! Kolla virveln, ser du? Jag provar snoden. Nej, jag vet inte fasiken om den var så stor, men den var arg. Den var där. Den var arg. Oh, den där är fin! Oj, där ute! Vad det håller Det är bara på. knuffa ut den. Du, den är... Är du med Christian? Den är här. Den är fin. Ja, den är fin. Oj! Vilken gädda! Snyggt! Vi kan dra måttbandet så har vi typ i alla fall. Det Ja, kan vara precis. kul. Precis. Och då ligger här. Jaha, då sitter jag på den. Oj, jag kan ta Thailand här. Ja, den är snudd 108. Nej, den är 107. 107. En 100, vad sa vi? 107. 107. 107. Välmatad sak. Jättefin gädda. Bra fight! Ja, Snyggt Christian! grymt! Det är fan i tredje riktigt fina. Ja, riktigt skoj hör du. 3 sådana där klossar. Ja. Och det simmar fler här. Vi ska göra ett Det är klart litet det. försök till Det är klart att det fånga gör. ännu en större. Nu är vi en bra bit över 5 meter på 5 längsta. Det är vi garanterat. Du har några Det är fina vi 90-fiskar där. Garanterat är vi det. Vi har tre stycken, kanske 207 och en 113 13. och sen Någon höga 90-fiskar. 90 Ja. på ett par fiskar där. Så. Ja, Vilken dag! långt över 5 meter. Vilken Det är bra. dag, den är inte slut än. Nej. Men magiskt ju. Vi kör på helt enkelt. Jajamän! Vilket hugg det var. Och den där kom ju efter att vi hade kastat rätt många gånger liksom. Ja. Men den Så att, var ju... Att det Den säger ju en högg del. riktigt bra Christian. Ja, jag såg. Det var det här hugget som man längtar efter.
Den är bara Att det är smackar ett tydligt hugg, du sätter mothugget och så tar det bara tvärstopp. Ja. Den. Det såg ut som det tog tvärstopp. Jag såg faktiskt ännu större ut i hugget där. Så. En magisk sjö att kunna i alla fall. Och avundas dig. Gör jag faktiskt. Men samtidigt så vet ju jag hur mycket jobb det har gått in i det. Jo, det är många timmar. Och, vet du vad jag har gjort för att kunna hitta? Så jag har ju säkert inom det här, härifrån och så norrut så har jag säkert hundratal gräsbälten. Mm. Vet du hur jag har hittat flertalet var då? Sommar, vindstilla, hund, fru, dotter ibland, massa matsäck och smörgåstårtor och bubbel. Och. Sen har jag bara åkt bort. Mellan öar, så här, fram och tillbaka, liksom, åkt. Liksom, och visuellt tittat eller? Och så kollat på sjökortet och funderat på var skulle det kunna vara. Och sen när jag har sett gräsfläck, lägg det i minnet eller lägg det i plotten och så åk vidare. Och sen någon gång jag har varit i närheten, då ska jag prova liksom. Och så. Ja, det är faktiskt många platser som har kommit på det sättet. Jo, men, och det är ju den delen som folk i största allmänhet har så svårt att förstå. Hur mycket jobb det går bakom. Galet många timmar och galet mycket bensin. Ja, och mycket... Vi hittar vi fisk någonstans. Och då mappar vi upp området. Ja. För att veta, varför stod fisken där? Ja, exakt. Varför just på den sidan av grynnan? Eller liksom. Och då zigzaggar du ju runt för att spela in. Det är ju inte jättemappat norr om Sundsvall om man säger. Så då får man ju göra egna kartor. Precis. Så det går ju timmar. Det går timmar. Fint väder hörde du. Bra dag. Vad kul det har varit idag. Riktigt skoj har det varit. Jag tror att det här var mitt sista kast ska jag säga dig. Så att, ja. Jag tror vi surfar hemåt helt enkelt. Jag tycker det låter... Min sargade krigare har fått nog idag. Så att, nej, den får ju pensionera sig med hedern i behåll. Det är nästan som man får pensionera den faktiskt. Så. Grymt! Hörru, stort tack! Stort tack själv! Jättekul att ha dig ombord. Du ville vara med och att vi fick hoppa in och bli kaptenade av dig. Välkommen fler gånger! Det kommer det bli. Du är välkommen fler gånger. Det var roligt att fiska med dig. Så. Ja, det var roligt. Det är detsamma. Stort tack till er, stort tack till alla er som har tittat. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul att lära känna Christian lite grann. Ja. Missa inte våra fortsatta avsnitt. Prenumerera, ni vet ju hur det där funkar. Ta hand om er och skitfiske.